Det är juni månad och rågeten kommer att föda sina kid inom några dagar. Geten har nu varit dräktig i nära 300 dagar sedan befruktningen i månadsskiftet juli-augusti föregående år. Vi kommer i den här filmen att följa rådjurets år, hur det lever och påverkas av olika faktorer under alla årstider. Och vi börjar vår berättelse då en ny generation rådjur ser dagens ljus för första gången. Ett rådjurskid kommer till världen, till ett liv fyllt av faror och inbördes konkurrens mellan rådjuren. Kiden kommer att följa geten fram till nästa vår. Klövarna på kid nummer 2 skymtar i getens könsöppning. Födslarna sker oftast relativt snabbt. Här dröjde det en timme mellan det första och andra kidet. Rådjuret är vårt mest produktiva hjortdjur. Hondjuren blir könsmogna vid drygt ett års ålder och föder ofta tvillingar när de är 2 år gamla. Getterna är sedan som mest produktiva mellan 3 och 7 års ålder. Rådjuret har fördröjd fosterutveckling, vilket innebär att fostret börjar växa först vid årsskiftet. Vikten vid födseln ligger mellan 1,5 och 2,5 kilo. Oftast föder getterna 2 till 3 kid, i sällsynta fall 4 stycken. Och det här är just ett sådant fall. Det sista kidet kommer ut med benen först, men allt visar sig gå bra. Redan efter en kort stund börjar kiden att ta de första stapplande stegen. Allt går naturligtvis trögt i början, men det är nödvändigt att kiden så snart som möjligt lär sig att följa efter och präglas på geten. Kiden klarar av att dia direkt och kommer att göra så ända fram till senhösten. Rådjuren äter mycket av olika slags örter på sommaren. Kiden växer snabbt och kommer under sina 2 första levnadsår att uppnå minst 80% av sin vuxna kroppsvikt. Kiden följer nu sin mor med allt större lätthet och tillbringar också allt längre tid hos henne. Räven är en av rådjurskidens största fiender den första tiden. I områden med normal rävstam kan rävarna ta så mycket som 20-40% av kiden. Det är troligt att vissa rävar till och med specialiserat sig på att leta upp kiden. Risken är också alltid stor att kiden dödas i samband med slåtterarbeten. Innan höet slås bör man med hund söka av vallarna och flytta eventuella kid. Under den första månaden ligger kiden stilla, väl dolda i vegetation under större delen av dygnet. Geten besöker då kiden korta stunder för att ge di. Rådjurens naturliga föda sett över ett år domineras av örter, lättsmälta bärris och löv. I jordbruksbygder betar rådjuren gärna på olika grödor och betesvallar. Genom forskning vet man att rådjuren äter cirka 1-2 kilo färska växter varje dygn. Bärris, framförallt blåbär och lingon, utnyttjas främst höst och vårvinter. Rådjurets dygn består av en upprepad äta-vila-äta-rytm. Dels genom ett sökande och betande av olika växter, dels av vila då djuren idisslar och smälter födan. Rådjuren föredrar att beta markvegetation,
Men när snön för djup övergår rådjuren mer till att äta kvist av träd och buskar, till exempel asp och sälg, men i vissa sammanhang även tall och gran. Rådjurets liv präglas mycket av ett revirsystem där främst de vuxna bockarna från tidig vår till höst försvarar det område de lever i gentemot andra bockar. Getterna är aggressiva mot varandra men försvarar inga egentliga revir. Rådjuren är ensamma om revirförsvar bland de hjortdjur som finns i Norden. Man tror att beteendet finns kvar sedan djuret för länge sedan utvecklades i ett milt medelhavsliknande klimat där årsvariationerna av föda och väderlek var små. Bästa sättet att överleva konkurrensen var då att muta in sitt eget område och försvara det mot andra rådjur. Älgen har till exempel inte motsvarande revirförsvar utan utnyttjar istället födan där den för tillfället är bäst och talrikast. De större och äldre bockarna har troligtvis de största och bästa reviren vad gäller föda och skydd. Men det är näringstillgången som avgör hur många djur som kan vistas i ett område. Vanligtvis lever bocken under sommaren inom revirets gränser. Det kan finnas flera bockar helt eller delvis inom samma revir, men det är bara en av dem som så att säga äger reviret. Övriga är främst ett- och tvååringar som är revirlösa och som efterhand får skaffa sig egna revir. På goda rådjursmarker med måttligt jakttryck och liten naturlig dödlighet är oftast alla revir upptagna. De ungbockar som försöker att etablera ett revir jagas då oftast bort av äldre bockar. För dessa ungdjur återstår då kanske ingen annan lösning än att utvandra till nya områden längre bort och där försöka hitta sitt eget revir. Hörsel och lukt är de sinnen rådjuret förlitar sig mest på. De stora och rörliga öronen fångar upp nya och misstänkta ljud på långt håll. Synen är inte lika effektiv. Den här geten har sett något framför sig, men verkar osäker på vad det är. Vinden ligger även mot fotografen, varför getens känsliga näsa inte får vittring. Geten hör inget, är osäker på vad hon ser och känner ingen misstänkt lukt. Så går hon närmare och närmare och närmare och till slut för nära. I områden nära tätorter är rådjuren vanligtvis mindre skygga än på landsbygden. Vid fara spärrar rådjuret ut sin vita stjärtspegel som en varning och ledsignal till andra artfränder. Geten har sin karaktäristiska vita tofs i baken som en tydlig könsprägel. Denna saknas helt hos bocken. Bockens och getens kraftiga skällande är det vanligaste av rådjurens läten. Det används bland annat för att varna andra rådjur då en fara föreligger. En ungbock spanar spänt efter revirbocken. Och han finns där hela tiden, bevakande sitt revir mot varje konkurrent. I motsats till kronhjorten och dovhjorten som samlar ett harem av hondjur omkring sig vid brunsten, så fungerar rådjurens revirhävdande mer som ett bevakande av området än av getterna. Ett stort revir med mycket mat ger möjligheter att samla fler getter. Bocken måste dock väga storleken på reviret mot riskerna att inte hinna försvara hela ytan. Ett allt för stort revir kan innebära att grannbockar hälsar på och lägger beslag på en eller flera av getterna.
Ångbocken uppför sig ungefär som en drivande hund, nosande i backen efter vittring. Men ångbocken följer lukten efter en snart brunstig get som passerade platsen strax innan. Storleken på sommarreviren varierar, dels mellan olika miljöer, dels mellan olika individer. De vuxna råbockarna har normalt revir som gränsar till varann utan större överlappning. I Mellansverige har forskning visat på revirstorlekar mellan 30 hektar och 100 hektar, medan de i sydligare länder ofta bara är mellan 5 och 15 hektar. Bockarna markerar sina revir genom att på sitt typiska sätt skrubba hornen mot växter och mindre träd. I pannan har bockarna en körtel som vid skrubbningen avsöndrar doftämnen. Doftsignalerna utgör en tydlig markering till andra bockar att reviret är upptaget. Ytterligare markering av närvaron sker genom att de sparkar upp gropar och urinerar i dem. Revirmarkeringarna visar oftast var inom reviret bocken främst vistas. Naturligtvis sker även en del av markeringarna efter revirets gränser. I månadsskiftet juli-augusti börjar getterna bli mottagliga för befruktning. I förspelet till själva parningen säger man att bocken jäktar eller hetsar getten med en mycket trägen uppvaktning. Den här typen av hetsande kan man se tillfälligtvis även under vår och försommar. Brunstsäsongen startar normalt något tidigare i södra Sverige än i norra. När uppvaktningen är som mest intensiv och bocken jagar geten runt i cirklar bildas det så kallade häxringar i gräset. De känns tydligt igen som väl upptrampade, mer eller mindre runda cirklar. Parningarna upprepas vid ett flertal tillfällen. Efteråt kommer bocken att vara ganska ointresserad av geten och letar upp andra parningsvilliga getter inom reviret. Det har aldrig tidigare funnits så mycket rådjur som nu. Några av de viktigaste orsakerna är liten naturlig dödlighet genom de senaste årens milda vintrar på 80-talet samt mycket lite räv i markerna. För viltvårdaren gäller det dels att utnyttja och beskatta rådjuret som den förnyelsebara resurs det är. Dels att se till att stammarna inte blir för stora med de problem det innebär för bland annat skogsbruket och trafiken. Vi är nu i mitten av augusti och jakten på råbock har startat.
För att hedra ett högt värdesatt och aktat jaktbyte sätter jägaren, ofta symboliskt, ett exemplar av en växt i rådjurets mun. Traditionen kommer från bland annat Tyskland. Under bockjakten på förhösten använder jägaren ofta en lockpipa som bland annat imiterar getens lockläte. Bocken är ofta mycket försiktig och kommer bara om lockljudet låter helt rätt. Bocken rusade ungefär 100 meter efter skottet innan den la sig. Eftersökshund är i dagens läge ett krav för jägaren. Man säger att eftersökshunden är jägarens bästa vän. Sverige har en kvalitativt sett mycket fin rådjurstam. Så till exempel är rådjuren i Sverige och Norge större och tyngre än de som finns i Mellaneuropa. De svenska horntroféerna är högt prisade av både svenska och utländska jägare. Ett bevis på en lyckad rådjursvård med många högkvalitativa djur finns på Vittskövle gods i Skåne. Där sköts den bock i början av 80-talet som nu, 1990, fortfarande innehar världsrekordet för rådjurshorn. I allmänhet ger riklig tillgång på föda av hög kvalitet större horn. Horntyperna varierar mycket, allt ifrån ungbockarnas små och spetsiga till den fullt utvuxna råbockens sextaggade horn. Hornet växer i snabb takt under vintern. Det får näring genom blodkärlen i den hud som nu omger hornet och som kallas basthud. Basthuden kommer att skrapas av då hornet är fullt utvuxet. Normalt är det bara bockarna som har horn, men även getterna kan få horn beroende på förändringar i hormonbalansen. Resultatet blir så kallade perukhorn som beror på en onormal utsöndring av tillväxthormon. Den här geten har små perukhorn, men är för övrigt fullt frisk och fruktsam. Bland bockarna kan perukhornen orsaka stora problem och bland annat växa ner över ögonen så att de blir blinda. De svenska rådjuren är inte drabbade av några sjukdomar som allvarligt begränsar stammens utveckling. Däremot uppträder ofta skador på enskilda rådjur, som till exempel den här ögonskadan hos en ungbock. Förväxling av hornet på klövarna orsakar främst rörelseproblem hos rådjuren. Missbildade och skadade horn är ganska vanliga bland råbockarna. Den här bocken fick sitt ena horn brutet redan under den tid då basthuden satt kvar. Det böjda hornet täcker ena ögat men har för övrigt inte orsakat bocken något nämnvärt lidande. Rådjuren har de senaste åren blivit ett allt större problem i trafiken. Troligtvis dödas omkring 20 000 rådjur i trafiken varje år. Precis som älgolyckorna sker också rådjursolyckorna främst under gryning och skymning. Trafikmyndigheterna anser det därför nödvändigt att i framtiden kraftigt reducera rådjursstammarna på många platser i Syd- och Mellansverige. När brunstsäsongen är över har rådjuren lättare att umgås med individer av det egna könet igen. Djuren börjar att röra på sig mer och revirhävdandet upphör efterhand. De förbereder sig nu för den annalkande vintern.
Alla kid som vi såg födas för 4 månader sedan lever fortfarande nu i slutet på oktober. Fyrlingfödseln var i sig ovanlig. Att alla 4 kiden överlevt fram till hösten är kanske än mer anmärkningsvärt. I sällskapet finns nu även en bock. Jakt med drivande hundar är sedan länge den vanligaste jaktformen på rådjur i Sverige. Jägaren använder sig vanligen av långsamt drivande hundar som till exempel drever, tax, beagle och basset. Under senare år har även tryckjakt med stötande hundar blivit populär. Rätt utförd är även den jaktformen mycket effektiv. Det har ofta framförts farhågor för att hundjakten skulle kunna störa rådjuren allvarligt. Det förekommer till exempel uppgifter att intensiv drevjakt får rådjur att lämna sitt hemområde. I andra fall skulle de under dreven förbruka så mycket av sin upplagrade fettreserv att de löper större risk att dö under en svår vinter jämfört med ostörda rådjur. Pågående forskning, där man arbetar med märkta rådjur, har hittills inte visat att rådjuren har tagit någon omedelbar skada av att drivas av långsamma jakthundar. Försöken har utförts på så sätt att man simulerat jaktsituationer genom att släppa hundar på radioförsedda rådjur. Djurens reaktioner har sedan kontinuerligt kunnat kartläggas vid varje tillfälle. Hörde du, var släppte du hunden? Jag gick bort dit till den där eken där. Och så gick jag in uppåt där och då började hon driva hare. Då sköt jag haren och sen så fick hon upp den här bocken som sprang på Håkan. En jaktdag är slut, både för jägaren och hans bästa vän. Vid jakt på rådjur används både kulgevär och hagelgevär. Vid jakt med hagelgevär bör skotthållet aldrig överstiga 30 meter vid rena sidskott. Vid kulskyttet föredrar de flesta jägare en normalsnabb ammunition med en rak kulbana. Rådjurets kött har under alla tider betraktats som en delikatess. I 1452 års Erikskrönika skildras Sverige som en lustgård vad gäller bland annat tillgången på rådjur. Krönikan anger att förekomsten av rådjur var stor på den tiden. Under långa tider var rådjursjakten enbart ett privilegium för kung och adel och var så ända fram till första hälften av 1800-talet då de feodala förmånerna upphörde. Idag är utbudet av rådjurskött större än det någonsin varit i Sverige. En stor vargrikedom och en hämningslös jakt hade nästan utrotat rådjuren i början av 1800-talet. Genom bland annat begränsningar i jakten hos några förutseende godsägare i Skåne omkring 1830 spred sig rådjuren sakta norrut och finns nu i överstora stammar i större delen av Sverige och Norge. Det ligger i viltvårdarens intresse att genom olika åtgärder hjälpa rådjuren över vintern. Foderhäckar och viltåkrar är 2 vanliga viltvårdsåtgärder. Det är givetvis viltvårdarens förhoppning att hans insatser innebär ett bibehållet antal djur i god kondition även under en hård vinter. Detta är också förutsättningen för en fortsatt god rådjursstam. Mellan oktober och december varje år fäller rådjuren sina horn. De äldsta tappar sina horn först. Lite tidigare i september-oktober sker bytet till vinterpäls.
Hornen börjar efter några veckor att växa ut igen och kommer att för de äldre djuren att vara helt färdiga i mars-april. Rådjursjakten pågår på många håll i landet ända fram till december-januari. Jägaren har nu gott om tid på sig att genom en urvalsinriktad jakt skjuta de djur som anses lämpliga. Avsikten är att till kommande vår ha en så stark och produktiv rådjursstam som möjligt. Stammens starka ökning under 80-talet antyder att man kan öka avskjutningen markant. Rådjuret är för närvarande föremål för omfattande vetenskapliga undersökningar. Bland annat studeras rådjurens sociala mönster, omsättningen i rådjursstammarna, effekten av vinterutfodring och störningar på rådjur. I de flesta fall måste man då märka rådjur för att kunna följa dem som individer. Vanligtvis fångas rådjuren vintertid i speciella fällor som betats med konstfoder. Individmärkning kan ske med öronmärken och numrerade halsband, men vanligtvis förses djuren med radiosändare. Själva sändaren ligger ingjuten tillsammans med ett litet batteri i en plastklump på halsbandet. Signalerna kommer att höras på flera kilometers avstånd. Normalt räcker batteriet för flera års användning. Det finns ingenting som tyder på att rådjuren far illa av fångst och märkning, eller att bära ett halsband, ibland i många år. I Sverige har man märkt flera hundra rådjur på det här sättet. En av dem som har störst erfarenhet av rådjur i Sverige är viltforskaren Göran Sedelund. Anledningen till att vi bedriver forskningsverksamhet på rådjur är ju att rådjuret är förknippat då med väldigt stort intresse. Både från allmänhet och från jägarhåll. Och vi vill då försöka att belysa en hel del av de problem som har uppstått i samband med rådjur. Och vi tror att vi inom kanske inte ett år men ett antal år framåt här ska kunna bidra med väsentlig information som kan hjälpa oss att sköta rådjurstammarna väsentligt bättre än vad vi gör idag. Jämför med de kunskaper vi har utomlands så tycker jag att vi står oss ganska gott här i Sverige. Vi bedriver en väldigt intensiv verksamhet idag och vi kommer nog att kunna belysa mycket av de problem som man har brottats med när det gäller rådjur i många år. På senare tid har rådjuren på många håll i landet börjat beta nysatta tallplantor och granplantor. Ökad smaklighet till följd av hård gödsling innan de sätts ut kan vara en av de faktorer som gör plantorna extra begärliga för rådjuren. Skadorna kan på sina håll vara betydande och orsakar skogsägaren stora ekonomiska förluster. Det anses allmänt att man genom vinterutfodring kan öka överlevnaden för flera rådjur över en svår vinter. Det är dock oklart vilken effekt insatserna har för rådjursstammen i sin helhet. Om rådjur ska utfodras gäller det att starta i god tid på vintern. Inleds utfodringen sent i februari-mars när ibland många djur redan är utsvultna kan svåra störningar i rådjurens matsmältning uppstå. Rådjuren bör ges naturligt foder, som till exempel klöverhö, krossad havre och frukt. Det nordiska vinterklimatet är för många rådjur en flaskhals som vid hårda vintrar orsakar stor dödlighet. Dödligheten, som varierar mycket mellan olika år, beror främst på vinterns längd, snödjupet,
kylan och tillgången på lättsmält föda. Under en hård vinter kan upp till 70-80% av kiden duka under. Det är inte ovanligt att vissa rådjur då även måste tas om hand för att överleva. Om rådjuren svultit under en längre tid har vomfloran, bestående av bland annat bakterier och svampar, försvagats i rådjurets förmagar. Om då rådjuren får tillgång till foder så kan näringsupptaget inte utnyttjas till fullo utan djuret kommer att fortsätta svälta. Hos rådjur som dött i utmärgling hittar man ofta foder i förmagarna. För att få i sig vätska äter rådjuren ofta snö under vintern om det inte finns vatten tillgängligt. Även under hårda vintrar torde rådjuren klara sin vattenbalans, bland annat genom att tillgodogöra sig det vatten som finns lagrat i det naturliga foder de äter på vintern. Trots att snön nästan försvunnit dör många djur just nu under vårvintern, ofta beroende på att de är svaga och inte hinner ställa om sin matsmältning till den naturliga föda som nu mer och mer blir tillgänglig. Ungdjuren utvandrar under vårvintern ofta till andra marker för att där söka etablera egna revir. Redan i mars börjar bockarna att gradvis konkurrera med varann om de bästa reviren. För ungbockarna är striderna mer en lek, men ändå med ett visst allvar bakom. Bockarna måste senare i livet ständigt konkurrera med andra bockar om de bästa reviren. I södra Sverige blommar vitsipporna i månadsskiftet mars-april. De äldre bockarnas horn är nu utvuxna och basthuden börjar lossna från hornen. Hornutvecklingen som tidigare styrts och dominerats av ett tillväxthormon har nu avstannat och istället dominerar nu ett könshormon. Och det är just i övergången mellan de här hormoncyklerna som fejningen sker. Basthuden fejas av under några dagar och blodrester tillsammans med inverkan av kåda och smuts kommer efterhand att ge hornen en färg som skiftar mellan svart och beige. Hararna skiftar nu sin päls från den helvita vinterfärgen till sommarens gråbruna. Och precis som hararna blir klara med sitt pälsbyte vid olika tidpunkter så varierar även hornfejningen hos rådjursbockarna. I den här gruppen rådjur har en bock redan fejat klart medan den andra bocken inte börjat än. Varje vår, år ut och år in, gäller det för bockarna att återigen skapa sina egna revir. Tidigare låtsasstrider övergår nu till allvar, där dominerande råbockar jagar bort de yngre från de bästa områdena. Ungbockarna utvandrar nu mer eller mindre långt, beroende på omgivande markers kvalitet och rådjurstäthet. I täta rådjursstammar kan våren betyda en stor avgång i form av utvandrande ungdjur. Som vårt mest produktiva hjortvilt kommer ändå vårens förökning att återigen betyda täta rådjursstammar till hösten. För människan som jägare innebär det också att hon kan dra nytta av den förnyelsebara resurs som rådjursstammen är.
Vi är nu tillbaka där vi började. Om en månad kommer geten att föda ännu en ny generation rådjur. En bock och en get en stilla vårdag får symbolisera ett av vårt vackraste och vanligaste vilt. Rådjuret syns, hörs och upplevs av de flesta naturintresserade människor. Den svenska diktaren Harry Martinsson har beskrivit rådjuret på följande sätt. De är en vacker syn att ha framför sig på snöåkrarna. Halsarna, benen, rörelserna. Hela deras anatomi är fulländad, nästan för bra. Den kräver en jämförande anatoms hela vokabulär, hela hans insikt i muskulaturens och skelettets följsamhet med varandra. Bara så kan det bli mer än bara en banal vackerskildring av ett skönjur.